Kan vi få höra sjunga upp lite nu? Ja, gör det nu. Stopp! Vad? Vad? Tyst Thank you.
när midvintermörket är som tätast och när den kalla nordanvinden sveper fram över vårt nordiska landskap avklätt sin fagra sommarskrud och den moder sol lyser med sin frånvaro, då kommer hon åter till oss, Lucia, ljusbäreskan och ljusspriderskan, efterlängtad och älskad av alla, gammal som ung. Med sina rötter, enligt traditionen i Syrakusa stad på det soldränkta Sicilien, skingrar hon tillsammans med sina tärnor, vitklädd med ljus i hår, det dystra decembermörket. Då hon tyst och mjukt skrider fram, sjungande Lucia-sången, natten går tunga fjät, runt gård och stuva, då värms många hjärtan, och för en stund, om än så försvinnande kort, faller ett strålande högtidsljus över vår grå vardag. Mångas tankar går osökt tillbaka genom åren och till de olika lucier man mött, men som alla har haft det gemensamt att de har spridit såväl ljus som värme, glädje och gemenskap, och samtidigt gett oss en föraning om den ljusets högtid som snart stundar än en gång. Vad vore december utan Lucia? När vårt samhälle tyvärr blir allt fattigare på traditioner, så kan vi med glädje och tacksamhet se att traditionerna kring vår kära Lucia har en fast plats i våra hjärtan. Personligen tror jag att det beror på den värme, det ljus, den glädje och den gemenskap som hon sprider och som de flesta av oss längtar efter innerst inne och som vi alla har ett behov av, men som vår tids uppdrivna tempo, stress och jäkt låter oss känna så lite av. Jag är därför övertygad om att traditionerna kring vår Lucia kommer att bestå. För vi behöver henne och vi behöver hennes budskap. Kanske på ett alldeles särskilt sätt i tider som nu, med svår arbetslöshet, oviss framtid för många människor och ett skrämmande våld som kommer oss allt närmare. Men kära vänner, låt oss inte begränsa vare sig ljuset eller värmen, glädjen eller gemenskapen till några få dagar i december. Nej, låt oss istället lära av Lucia att sprida ljus och värme till alla de medmänniskor som i olika situationer korsar vår väg. Låt oss alla sprida värme och ljus till alla, alla dagar. Små vänliga ord, mjuka leenden, omtanke och omsorg betyder så oändligt mycket i gemenskapen oss människor emellan. Inte minst i vår tid som blir allt fattigare på såväl leenden som kärlek. Låt oss därför ta Lucia som förebild. Därför att hon själv i sin gestalt djupast är ett vittne om det stora ljuset som är centrum i julens budskap. Vår Lucia blir därför till stor glädje där hon med sina tärnor sjungande går fram. För en stund får hon decembermörkret och kylan att vika för det ljus som en gång för evigt skall bestå. I denna uppgift önskar vi också OK Rions Lucia med tärnor, glädje och framgång. Och med de här orden så kröner jag härmed OK Rions i Jämjö Lucia 1993, Sofia Schwarz.